Du får gå in och googla Tough Viking då. Vad heter, vad stavas det då? Tough Viking. M-I-K-I-N-G. Viking. Vadå Viking? Hallå? Viking. Du säger fel. Tough Viking. Ja, vad innebär det att du måste träna jättehårt nu då? Ja, i en månad. Vad vi ska göra. Har ni det klart för det? Alltså jag vet inte så mycket mer än liksom namnet och att det kommer vara liksom, att det är någon slags hinderbana. Liksom. Jag och Kevin har tagit med ett litet klipp som ni ska se för att så här, visualisera utmaningen. Är ni beredda? Ja. Okej. Okay. Oh my god, alltså driver du eller? Men det där är jag osäker på om jag kommer klara, så det springer upp den här backen. Det är iskallt, det är typ 4 grader i vattnet. Nej men gud, kolla det där! Liksom. Alltså driver du eller? Åh gud, alltså jag får panik. Jag får världens panik. Alltså alltid när jag har gjort såna här typer av grejer, game shows och allting, så har folk liksom hatat mig. För jag är så dålig. Nu får du faktiskt hjälpa mig. Ja, men det är klart att jag ska hjälpa dig. Jag vill se, alltså innan vi kör, jag vill se det där. Han, ansiktet där i början, han bara... Så vill jag se dig. Alltså Ellen är liksom från utanför Stockholm. Hon är från landet. Hon har sett och gjort allt. Jag är en liten innerstadsfjolla. Jag har inte sett någonting. Men vi hjälper dig. Jag tycker det är jobbigt att gå till mataffären. Alltså som coach så har jag fått höra från mina tidigare så här, adepter eller kunder. På något vis så får det låta som att jag ger dem en present när jag kanske egentligen ger dem ett straff. Så det är inte så att jag står och så här, skriker och bara så här, mer ös, utan jag mer drar det ur dem på något sätt så att de knappt märker själva att de får göra det mer eller hårdare eller så där. Vi ska se då vad hon har för puls, lite grann känna henne på liksom, den mentala envisheten. 40. 30 meter. 30 meter. Upp där. Alltså helt och hållet. Ja, det är jättehöjdrädd. Men det här är inte högt. Jag kan hålla i handen den här gången. Fuck. Och så vänder du om. Nej, fan vad läskigt. Det är jättehögt. Håll i stången. Så. Och så vänder du med andra. Fuck vad läskigt. Jag vågar fan inte. Vänta, vänta, vänta. Måste jag hänga så högt? Kommer du göra ont? Liksom? Nej. Men jag är ändå rädd för att ramla. Halva det här betyder att du måste lita på mig. Och jag lovar att du kommer inte ramla. Yes. Fokus. Jag kan inte fokusera när jag är så rädd. Vad är du rädd för? Allt, livet. Alltså jag dör. Så. Bra. Och så håll i. Håll i. Bra. Vi håller i 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Och tillbaka. Snyggt. Fan vad läskigt. Förlåt, det där. Bra. Det där var sjukt. Sjukt var det. Vad jag vet om Tough Viking är att det är som gladiatorerna typ. Och att det är mycket snygga killar. Det är sant. Är det därför? Eller hur? Jag tror kanske inte att jag kommer klara alla hinder. Nej, det tror jag inte. Jag är 1,60 liksom, 1,59. Så nej, jag tror inte jag kommer klara alla hinder, men jag kommer försöka. Och sen är jag väl lite rädd för de där elektrodniska sladdarna.
Eller jag vet inte om det sladdar eller om det skjuter. Skjuter de mig? Skjuter de mig med en sån här elpistol? Nej. Det första hinder du kommer få gå igenom, det är rugbyspelare. Eller amerikansk fotbollsspelare. Så jag tänkte att vi ska försöka oss... Vad är den mest strutade mot? Föreställa oss att jag är en amerikansk fotbollsspelare. Och ditt mål blir att flytta mig härifrån till dit. Hur du vill. Alltså jag får panik. Är du med? Nej, vänta. Alltså gud. Okej. Men fan, alltså. Han kommer få gå igenom ett av sitt livs största tester eller utmaningar. Vi får se hur han klarar det. Jag kommer stötta honom och jag kommer hjälpa honom. Men i slutändan så handlar det om det mentala och att man verkligen vill ta sig igenom alla hinder. För mig är det en självklarhet att träna. Lika väl som det är man borstar tänderna eller man äter mat, så är det lika självklart för mig att man tränar varje dag. I know I'm not in the best shape, men jag försöker liksom äta nyttigt. Jag tycker det är gott med nyttig mat. Jag tycker det är kul att laga nyttig mat och så. Det gör jag verkligen. Men det är väl mer att jag tycker även om att äta glass. De balanserar ut varandra ganska bra. Så kommer jag be dig sluta med att äta socker. Och det innebär godis och bakelser. Måndag till fredag. Också någonting som jag tycker att du ska börja tänka på. Det är multivitamin från mitt val. Det ger all form av kosttillskott som du behöver. Går det bra? Lilla gubbe. Va? Det är liksom typ tre mig. Men det är väldigt mycket som står ut där verkligen. Bra. Snyggt. Han tyckte jag var snygg. Ja. Men okej, vänta. Hur ska jag... Jag kan inte putta så. Nej, gå in med axeln så här. Och så börjar jag putta. Så? Ja. Fan! Du väger typ 100 kilo. 3, 2, 1. Ja. Ja, kom igen. Snyggt. Ja. Det här kommer bli jävligt bra. Kom igen hela vägen! Kom igen idag! Kom. Ah!